Många av de gamla urkända bergrummen runt om i Sverige plomberades och glömdes bort. Men på några platser så fick de faktiskt leva kvar, oftast med helt nya funktioner. Välkommen till Varberg och kriget, Toraberget. Då sitter vi med Google Maps igen och som ni ser så är vi på den sydvästra delen av Sverige och vi har Varberg mitt framför oss. Men det är inte dit vi ska exakt, utan vi ska strax norr om Varberg till Trönninge. Så att vi zoomar in en bit här. Anläggningen byggdes 1963 till 1965 och avvecklades 1998. Den stod i drift, vad jag förstått, då, till 2002. Då man även hade öppet hus för de som bodde i närheten, eller de som bodde i Varberg. Sen stängdes dörrarna igen och lämnades till sitt öde och blev vattenskadat som man ser på filmerna och bilderna för den delen. Sen byggdes den om till skjutbana, den bytte ägare då 2020 och sen byggde man om den mellan 21 och 22 någonting. Och nu som sagt så driver man en skjutbana i berget, vilket är jätteroligt att anläggningen kommer till liv igen och inte glöms bort. Ja, här har vi då berget i fråga. Och vi gör som så att vi tar fram Street View-gubben på en gång här. Och ska vi se, vi droppar honom där om jag minns rätt. Det här känner jag igen. Och nu ska vi se, det här är ju taget då i oktober 2023. Så att det är skapligt nya bilder från Street View-bilen här. Så vi närmar oss ingången här. Och ja, vi ser att någonting pågår här på vänster sida. Ett inslag i berget. Vi fortsätter dit. Och vi ser den nya dörren då, där skytteklubben huserar nu för tiden. Kul att se. Vi gör som så att vi backar tillbaka bandet. Vi ska se vilka datum som finns tillgängliga. 2022 och 2010. Vi går in direkt på 2010 såklart. All right. Och det är inte mycket vi ser. Det är grönt och så. En bil parkerad. Gunnebostängsel. Ja, det här är ju kul att se. Och vad jag förstår så vid den här tidpunkten 2010 så var nog bergrummet vattenfyllt. Men de hade en visning precis innan de stängde bergrummet. Vi återkommer om datum så att vi ska inte, som sagt, vi får se exakt vilka datum bergrummet var vattenfyllt. Men vi kollar på 2022 också. Ja, det är inte så mycket som skiljer sig från det vi såg sist. Vi kan gå tillbaka där och se. Det som är intressant tycker jag, det är den här skorstenen som är precis utanför inslaget. Se om det var luftintag eller utblås, det vet jag inte. Men det kanske vi får reda på lite senare. Så att vi avslutar Google Maps här och tar en titt på filmerna som finns inifrån berget. Ja, det här är en nytagen film av någon av medlemmarna från skytteklubben in till Toraberget. Ja, kul att se hur anläggningen ser ut nu för tiden. Och man har ju anpassat entréer och tagit bort höjdskillnader och kanter och så i golvet för att göra det enkelt för i- och urlastning av material. Det här är själva centraltunneln som man brukar säga på fackspråk och den tar slut där borta där det lyser en enskild lampa. Och strax till höger har vi själva entrén in till anläggningen. Här inne fanns det såklart en hel del av kommunikationsutrustning, inte bara för civilförsvaret utan även för SJ, alltså statens järnvägar här nere, med klareringsutrustning för att kunna klara av och styra järnvägarna här nere i södra delen av Sverige. Ja, på höger sida här så finns det en dörr. Jag är lite osäker på vad som kan finnas där inne, men förmodligen så är det väl reservkraft och så här övrig maskinell utrustning och även fläktsystem. Ja, vi lämnar skytteklubben den här gången och så tar vi en titt på en film som någon har tagit inför renoveringen av bergrummet där vi kommer få se mycket av originalinredningen från 60- och 70-talet. Här ser vi då entrén till bergrummet som det såg ut när det var aktivt. Just den här filmen är då tagen när skytteklubben tog över verksamheten och skulle renovera. Här ser vi då själva huvudtunneln och den avslutas ju bara tvärt rakt in i berget. Och som sagt, bergrummet har varit vattenfyllt under ett antal år. Vilket syns såklart inuti med mögel på väggarna och ruttna dörrar.
Och det är kul att se att det finns så mycket originaldetaljer kvar här och jag tackar verkligen ni som filmar det här. Här ser vi nog nödutgången skulle jag misstänka. Så att otroligt kul att man dokumenterade innan man rensar ut allt. Och köket där bakom är serveringslucka. Många av de här huvudcentralerna som byggdes under 60-talet byggdes ungefär på samma sätt. Det var förmodligen ledningsrummet. Ja, här ser vi då öppnad 68 och stängd 2002. HC Varberg. Och här ser vi stigschaktet för nödutgången med stege upp till Gässan. Här fick man klättra 30 meter upp till toppen. Och här ser vi nödutgången på Gässan utifrån. Och som vanligt så är det en byggnad i bergrummet. Konstruktionen baseras på att det är ett betonghus som man har byggt i bergrummet som ligger fritt på berget. Inga fjädrar eller någon annan upphängning då för att kunna stå emot atombombskrafter och liknande. Sen finns det en brunn som är borrad på 130 meters djup och anläggningen skulle rymma ungefär 120 personer. Man har övat här ett antal gånger och vad jag läste så har till och med en person bott i anläggningen i hela 20 dygn under en övning. Och det här är då ett kraftaggregat, en motor för att kunna driva och förse berget med el. Normalt sett så brukar man kunna säga att en sån här anläggning ska kunna vara självförsörjande i alla fall i en månad. Ja, när man hade öppet hus här 2002 så var köerna långa in till bergrummet. Här var det många som var nyfikna på vad som hade dolts inne i bergrummet under många år. När man väl ska återanvända bergrummen till civila funktioner så är det otroligt viktigt att det finns en nödutgång. Och det är den som stipulerar hur man kan använda bergrummet. Just den här anläggningen i Varberg har en nödutgång fast bara med en lång stege upp till bergets topp. Vilket innebär att man kan bedriva en viss verksamhet i berget. Däremot så skulle man vilja ha det här till ett museum eller liknande. Och då måste nödutgången vara större. Men jag kan tänka mig att det här beror också på hur många som besöker bergrummet i fråga. Vet du mer om de här reglerna så skriv gärna ner det i kommentarerna. Ja, här håller man på att riva ut allt inför ombyggnaden till skytteklubb. Jag hade gärna sett att man kanske inte behöll allt men däremot att man behöll det här 60-tals-vibet i anläggningen. Det är inte helt lätt kanske och det kanske man skiter i om man ska driva det här som en skytteklubb. Och här ser vi taket på själva rummet i berget. Ja just det, här är intressant. Här ser vi då den här gröna bilden som vi såg på Google Maps. Men med skillnad att vi ser inslaget. Jag utgår från att grannarna hade ett och annat att säga till om när man började helt enkelt och renovera upp bergrummet igen. Då. Så att det brukar alltid vara stökigt för de som bor runt omkring. Men ja, nu är det en skytteklubb. Ja, gillar du pickadoller och bergrum? Ja, då måste det här vara rena rama drömmen för dig. Så kontakta bergrummets ägare så kanske du får möjlighet att öva här inne i berget. Som alltid, stort tack för att du tittade så ses vi snart igen.